Jag kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig. Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Varför fipplar du med kylen? Glassen smälter. Men... Vad gör du? Jag vill se om det verkligen släcks. Är du allvarlig? Är du 7 år eller? Det släcks ju när du stänger igen dörren. Ja, men tänk om det inte släcks. Då smälter ju glassen. Nej, glassen smälter när du har dörren öppen. Stäng den. Jag ska bara kolla, okej? Okay? Är du nöjd nu? Ja. Undrar om man gör sådana där egentligen? Ja, jag har ingen aning, men jag vet att det blir varmt där inne när du inte stänger dörren. Stäng dörren! Förlåt. Jag vill veta hur man gör kylskåp. Men då tycker jag vi tar och åker till någon som kan göra kylskåp. Bakmaskiner, mixer, läskedrycksmaskin. Ibland känns det som att vi har alldeles för mycket prylar. Men när apparaterna gjorde sitt inträde i våra hem i början av 1900-talet innebar det en revolution som faktiskt förändrade människors liv. Apparater som vi idag tar för givet, som dammsugare, tvättmaskin och elektrisk spis, gjorde att tunga och tidsödande sysslor blev lite lättare och att man fick tid till annat. En syssla som förr var väldigt tung och tog lång tid var tvätten. Vattnet skulle hämtas och sen skulle kläderna kokas i stora kastruller med stark lut. Idag stoppar vi in våra smutsiga jeans i tvättmaskinen och så är allt klart på en timme. Det kan vara ganska tråkigt att behöva städa sitt rum, men tänk att göra det utan en dammsugare. Den första dammsugaren som började serietillverkas i fabrik kom 1912 och vägde 14 kilo. Där är det ju. Ja. Var är vi? Vi är på Electrolux. Här gör de spisar och kylskåp och tvättmaskiner. Och vi ska få veta hur man gör ett kylskåp. Där är någon. Hej. Hej. Moa. Hej, Ingrid. Anton. Hej Anton, välkomna. Hej, hej. Jasmin. Hej Jasmin. Hej, vad är det här för grejer? Här finns det riktigt gamla grejer som de första sakerna som Electrolux gjorde. Bland annat det här fina kylskåpet. Det här kylskåp? Mm, kolla ska ni se. Oj. Oj, vad litet det är. Ja. Och hur gammal är den här? Den här är från ungefär 1920. Och det är den första? Mm. Eller en av de första? Ja, det är en av de första. Mm. Gud vad coolt. Hur gjorde man innan då? Då hade man en isblock hemma i skafferiet. Oj! Jättejobbigt. Så det här är en stor förbättring och gör vardagslivet mycket lättare. Men är det någon skillnad på att göra någonting till exempel för Kina än för Sverige? Ja, det är det faktiskt. Ja. Vi har frågat 3,500 kineser vad är viktigt för er när det handlar om kök. Mm-hmm. Och då har vi fått lära oss massor om hur man lagar mat i Kina och hur det är. Och en sak som är annorlunda är att man inte har kylskåpet i köket. Va? Ja. Varför då? Nej, man har kylskåpet i vardagsrummet. För det vill man visa upp som en statussymbol. Och det är någonting fint. Det är någonting jättefint. Mm. Och sen så en del kök är ju rätt trånga också. Så det kan också vara en anledning till att det står i vardagsrummet. Okay. Men därför så har vi gjort det här kylskåpet då som är extra tjusigt. Med en glittrig glasfasad. Det är jätteglittrigt.
Men det funkar likadant? Ja, det är precis likadant som det man känner igen. Så här är kyl och här är frys. Mm-hmm. Så inuti ser det ut som i Sverige. Så det här är lika fint som att ha typ så här en riktigt bra HD-TV i Sverige? Ja, kan man säga. Faktiskt, det är en jättebra liknelse. Ja. Gubbarna sitter och så tävlar om vem som har finast kylskåp. Ja, lite så. Men hur bygger man en kyl? Ja, men då är det bättre att ni pratar med någon som utvecklar framtidens kylskåp. Hej! Hejsan! Moa. Hej, Mats heter jag. Anton. Hej, välkomna. Hej, Jasmin. Hej, Jasmin. Välkommen. Jobbar du med utveckling av kylskåp och sånt där? Ja, det gör jag. Ja, men vi har precis sett ett kinesiskt kylskåp. Mm. Ja. Vet du vad Electrolux heter på kinesiska? Electrolux på kinesiska, det är nästan som att man stukar tungan. Elekesi. Elekesi. Nu är inte jag expert på mandarin, men någonting åt det hållet. Elekesi. Elekesi. Laboratory. Kommer inte jag in i mitt eget labb längre? Här hänger vi, vissa dagar hänger vi här större delen av tiden, men vi har ju arbetsplatser där uppe också, så att det är inte så att vi hela tiden befinner oss i mörkret. Vad är det viktigaste med ett kylskåp? Det viktigaste är ju naturligtvis att det är kallt och att det håller rätt temperatur. Så att ett kylskåp ska ha ungefär plus 4, plus 5 grader. Och en frys ska ha ungefär minus 18. Då är det precis som det ska. Det andra som är viktigt är också att det inte drar för mycket ström. Vi vill ju att det ska dra så lite energi som möjligt. Nästan alla hem har ju ett kylskåp, i alla fall i våran del av världen. Och om alla de kylskåpen drar lite för mycket ström, då blir ju det jättemycket ström i slutändan. Och då får vi ha flera kraftverk och elda mer kol och elda mer olja för att köra de här kylskåpen. Så det är det som är en av de viktiga delarna i vårt sätt att jobba. Som vi jobbar så har vi har en del specialister på områden. Men många har också ett väldigt brett tekniskt intresse. Så att man kan lite grann om väldigt mycket. Man kan lite kemi, man kan lite fysik, man kan lite matematik. Och sen kan man framförallt koppla ihop det här. För matematiken är kanske inte så intressant i sig, men när man börjar koppla ihop det med fysiken och med kemin, då gör det att man kan räkna ut vissa saker som man annars kunde behöva tillbringa flera veckor i labbet för att komma på. Och det är ofta det vi gör. Vi försöker räkna ut så mycket som möjligt innan vi börjar testa, för det går mycket fortare. Man måste vara bra på matte och man måste ha lite koll på fysik och kemi. Och sen i vårat jobb så skadar det inte heller att man kan mecka lite. Man kan löda lite grann, skruva lite och borra lite så att man verkligen kan bygga ihop saker och testa. Så här ser ofta de grejer ut vi bygger. Det är rör och det är slangar och det är sladdar och det ser inte så vackert ut. Eller? Nej, det ser jättefult ut. Ni kommer ju prata lite design sen. Mm. Adam, min kollega, han kan ju mycket mer om design. Men ofta det är så här vi börjar. Vi vill se att det funkar. Mm. Så här har vi, kan vi säga, ett kylskåp utan skåp. Här har vi själva hjärtat och det här är blodomloppet. Uh-huh. Hjärtat är kompressorn. Det är den som komprimerar gasen i kylsystemet. Den här kondenserar gasen. Vad betyder det då? Det betyder att den går från gas till vätska. Okay. Så här kommer det rumstempererad vätska in. Och helt plötsligt så blir det här lilla utrymmet där, den trånga kanalen, blir väldigt stor. Helt plötsligt så öppnar sig en fotbollsplan för de här gasmolekylerna. Och då händer det magiska. Då blir det kallt. Aha, så det är... Ja. Ah, okay. Vilken grej! Yes. Det är hur mycket saker som helst ju. Men jag tycker vi ska göra att ni ska få göra ett litet experiment. Okej. Okay. Ja. Ni ska få simulera den här förångaren. Det vill säga att ni ska få pysa ut lite gas. Ja. Och så får ni mäta hur mycket ni kan få ner temperaturen. Just nu har vi 20,5. Och det är vad det är just nu? Det är vad det är i rummet. Mm. Så om du håller den här inne i det röret där. Så där. Vrid på det. Tills det börjar pysa. Så? Så, lite till.
Så, och nu ska vi se vad som händer. 18. 16. Och det är inte farligt där. Det här är inte farligt, jag lovar dig. Det låter lite läskigt. Så där, så snart är vi nere i kylskåpstemperatur på ungefär 5 grader. Åh, nu! Nu är vi där! Kom! Ni har byggt ett kylskåp! Yay! Och det är exakt så här det fungerar. Det är exakt så det fungerar. Nu stänger ventilen där. Ja, visst. Så. Och sen stänger du kan vrida tillbaka den. Så där, precis. Så att det ni gjorde nu, det är precis det som händer där inne. Här sprutar vi in gasen så att den får expandera ut och, då blir och får mycket plats. Och då blir det kallt. Ja. Vilken grej! Det var ju grej! Enklare än vad man trodde. Jaha. För det så lät funkar. Jättekomplicerat innan. Ja, så funkar det. Vart ska vi nu? Nu ska vi alltså träffa en designer som designar kylskåp. Men jag tror vi kan stänga hans in. Hej. Moa. Adam heter jag. Hej. Anton. Adam, hej. Jasmin. Hej, Jasmin. Adam. Hur börjar man designa? Man börjar i stort sett, vad vi kallar frontloader en projekt. Så vi måste samla all information om konsumenten, om deras vanor, deras matvanor, deras problem de har. Saker och ting de tycker om, irritationer de har med produkterna, hur de bor, hur mycket mat de köper, vart de bor. Så det är väldigt mycket information man ska samla in innan. Men när ni ska göra de här undersökningarna för att få in information, hur går de till? Det är roligast av allt, vi går hem till folk. Knackar ni på dörren? Nej, vi hittar rätt typ av människan för produkten förstås. Och sen vi går hem och sen vi frågar inte så mycket egentligen, men vi observerar vad de gör. Hur de lastar in saker i kylskåpet, vad de har för mat. De kanske säger en sak med munnen och händerna, men sen gör någonting annat på sidan. Och det är den typen av observationer som ger oss lite inspiration till. Men vänta, det här kan vara en lösning för deras problem jag ser dem ha. Och det är det roligaste med ditt jobb, eller? Nej, det är inte det, absolut. Jag tycker det är faktiskt det roligaste att jobba i det här huset. Man har så otroligt många människor här som är sprickande med roliga idéer. Mm. Det är det som man går ner i en korridor, man träffar någon man inte sett i några år och så vänta, du måste se den här, kom! Och som är dragen in till en labb och de har en riktigt cool idé för någon feature, en ny produkt eller något. Så det är det som är roligast faktiskt. All inspiration den här, som finns. Absolut, det är den här uppfinnare produktentusiasmen som vinner överallt. När bestämde du dig för att du ville jobba med det här? Med design allmänt. Jag tror när jag var yngre och jag var, för att säga, ganska duktig på konst och också hade en jättemusik i kemi och fysik. Och egentligen designer är en blandning av, du måste vara konstnärligt belagt men ha mycket intresse i maskiner och hur allting funkar och allt. Så man måste vara lite, jag vet att allt i alla och lite negativ på svenska kanske. Men jack of all trades, man säger på engelska, är inte det. Man måste kunna lite av allt. Mm. Och sen samla ihop den med en konstnärlig touch. Finess. Yes. Okej, är ni med? Ja. Man mot maskin. Yes. På era platser. Yes. Färdiga. Gå! Nej. Kom igen, Moa. Varför hejar du på Moa för? Klar! Nej, alltså... Jag fixar det också. Anton 0, Electrolux 1. Men Anton, ditt pannben. Hur många gånger säger jag till dig att stänga kylskåpet? Kolla på det här.
Men det där är ju asgott, häll ut mer. Mm. Det smakar milkshake. Så, nu vet du hur man gör ett kylskåp. Tack. Varför vill människor ha så olika kylskåp? Vad är design och behov? Lös uppgiften.